då de kommer i kontakt med varelser från yttre rymden. It's hard to know who to trust. Och så spelar Bette Midler den kontroversiella rocksångerskan Janis Joplin i starka filmen The Rose. Cocoon, lördag 8:50, The Rose, söndag 8:55 i TV4. Nu finns det ett nytt sätt att bli fri från cigaretterna. Nicorette inhalator ger tillräckligt med nikotin för att lindra röksuget samtidigt som den håller fingrarna sysselsatta. Nicorette. Njut livet utan cigaretter. Med vanliga trosskydd kan den rena känslan försvinna ju längre dagen går. Men det finns ett som gör att du kan hålla kvar den rena känslan längre. Always Duo Aktiv. Det enda trosskyddet med en aktiv kärna som till och med kan absorbera lukt. Och kapsla in den. Det gör att du kan känna dig ren längre. Mycket längre. All Day Duo Aktiv. En ren känsla. Ännu längre. Tidigare när min dotters hud blev röd undrade jag om det var jag som hade gjort fel. 4 av 5 barn har haft irriterad hud. Då funderade jag över blöjan och kom fram till att det finns en blöja som hjälper mig att skydda Lillys känsliga hud. Pampers. Vetenskapliga undersökningar visar att minskad kontakt med urin hjälper till att skydda barnets hud. Pampers kapslar in vätskan längre bort från barnets hud än någon annan blöja, så praktiskt taget inget kommer tillbaka. Jag kan se att Pampers hjälper till att skydda Lillys hud. Och Lilly vet att jag skyddar henne. Inget skyddar som Pampers för torrare och gladare barn.